Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Jag känner mig lite så här små krasslig just nu, dessvärre, vilket gjorde att den här videon blev en dag försenad. Och ja, vi får se hur det blir med videos den här veckan och även med streams och sånt där. Känner mig lite sjuk efter helgen av en anledning. Så att, ja, jag har ändå lyckats klippa ihop lite highlights från min WikiLeaks som vi faktiskt slutade med att vara obesegrade i. Så det kommer få fina rewards idag som ni kommer att få se. Men innan ni får kika på den här videon, glöm inte att ge den en like och subscribe min kanal för mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Inte så öppna någon Nocco än. Det är för jävligt. Jag börjar WikiLeaks i alla fall. Nu kör vi. Mbappé, första WikiLeaks med Mbappé. Snabbköpskassörskan, nu är det drag. Och så var reklamen också bra. Jag flera gånger varje dag. Hallå, vad händer? Alltså varför jag är så jävla dålig idag? Jag känner bara i mig att jag är jättedålig idag. Det är vansinnigt. Att man kan spela så här bra fotboll alltså. Det är vansinnigt faktiskt. Mbappé. Men hur blockar han den? Det kommer vara fin i Barca, du måste skämta, han har aldrig spelat i Barca. Eriksson i alla fall. Tack så mycket för din follow. Eriksson är säker på att du heter i alla fall. Jajamensan, Rafael Jaugeli. Benzel Jota, Jota alltså. Vi spelar ju Arvingarna, alltså. Om inte den här... Oj, nu höll det ju på att bli jättegalet. Nu höll det på genom ett mål där. Nej, men om inte den här låten får du tänka på sommar. Alltså bara... Alltså, gillar man inte midsommar? Midsommar är min favorit högtid. Alltså, jag gillar julen. Missförstå mig inte. Jag hatar inte på julen här, men midsommar, det är fan fina grejer alltså. Kan ni nämna den första spelare som vann Champions League? Nej, Premier League. Inte Champions League. Det här blir imponerande om ni kan. Den första spelaren som vann Premier League 2 år i rad, men med 2 olika klubbar. Jota! Vad är det för räddning? Kanté? Nej, Kanté var väl inte först med det, va? Om jag minns fel. Han har knappt vunnit en titel i sin karriär. Du är snygg, tack så mycket för din follow. Fint follow tycker jag. Okej! Nej, men jag är gemensam, va? Absolut. Underbart, jag älskar en sån där tröja. Som ska vara. Trosa är en spetsmodell. Palle, tack så mycket för din follow. Jajamän. Jajamensan, rätt upp i krickan. Anelka, det var en lirare. Skytteliga vinnare 2009. Nikolas Anelka. Allvarligt talat, om du går där, du sitter där, du bara, nu ska jag festa till i helgen, så går du och köper en Corona. Den är inte god. Hallå, dummar. Där kommer den. På Mbappé. Jajamensan, där har vi tvåan. Åsikt om Norrlands guld. Alltså kan vi bara sluta dricka skit. Och tror du med 1-4 till AIK på söndag? Ja, jag lyssnade lite på Bosse i morse i fotbollsmorgon. Han sa väl att de skulle vila lite lirare. Jajamensan, Mbappé. Vi dricker IPA så enkelt är det. Nej, men nu. Den kommer torpar och kan du höja volymen lite? Vad tycker ni? Hur är volymen? Är den för låg eller? Jajamensan, Diego Jota. Dansbandsspelare. Tackar FIFA 23. Det är kul. Det är vansinnigt snyggt. Woohoo! Valverde in form, Rafinha. 49 dags. Tack så mycket för din follow. Daoni FC med jävla Helsingborg. Flaggor som händer, Alfred. Kolla på skiten. Rams stay i mål, det går inte att göra. Blir det en sommar. Slånkan, tack så mycket för din follow. Jag lirar. Ät Brolin Hero. Vad äter? Jag kan inte äta honom, fattar du. En tough cookie. Jajamensan, Sterling. Vad heter låten? Den heter Hon fick min Cadillac. Men däremot så får jag säga exakt vad jag tycker kring smakerna. Du behöver inte oroa dig för att jag inte är oärlig. Ljusig bris, ja men exakt så ja. Jajamensan. Den hade ju fan varit god alltså. Det är ju mina 2 bakelsesmaker. Oj! Men! Jo, sådär ja. Jag drar ju bort honom. Han inser inte det. Det blir mål ändå. Tankar om analspagat. Det är väl den positionen som Djurgårdens IF kommer vara i på söndag, va? Van Dijk, Kondé, Valverde, Modric, Rooney, Haaland. Okej. Jag tar såklart en 50-lapp i mellanhand också. Alltså jag kan ju inte bara sitta här och vara en agent helt gratis liksom. Kolla där, Mbappé.
Han är mycket bättre än varann alltså. Jajamensan, Mbappé. Han är så fin alltså. Nej, jag tror City vinner. Självklart Wiggy ligger då. Nej. Kondé, Militao och Kessie. Mbappé, Ginola. Oof. Snälla, var inte offside. Jajamensan. Om man lär sig sina läxor. Nicka in den då. Jajamensan! Jävla oskönt lag. Sos, tack så mycket för din follow. Oj, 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 Sterling med vänster. Vad som händer? Kolla på Mbappé. Nej, men där vill jag inte skjuta. Herregud, vilket pissmål. Herregud. Varför tror jag valfritt lag i världen? Vilka hade varit Chelsea? Ja, vi spelade ju där efter fredagen. Och då låg vi 10-0. Och sen hade jag planerat att spela på söndagen. Och så började jag känna mig sjuk och trött. Och jag bara däckade efter att jag kom hem från derbyt. Så att jag gick bara in och quittade alla matcher och öppnade mina rewards. Så vi kan väl kika lite på hur det gick. Ja, vi hade ju då alltså 11 vinster i Weekend League. Eftersom att vi fick en rage quit. Så att vi fick ja, men lite bättre packs i alla fall. Och i första play picket så fick vi absolut ingenting. Man får hoppas att man kan få någonting från de här röda någon gång. Och sen har vi även en Pedri att få här. Och han hade ju varit fin för någon vecka sedan om man hade La Liga-lag och inte hade mycket, mycket bättre spelare. Även en Money Maze, Mason Mount, min favoritfotbollsspelare. Så att han var kul att få röda. Han är ju totalt oanvändbar tyvärr eftersom att han saknar pace och fysik. Och han kan passa bollen liksom, men det är väl det liksom. Och sen har vi ett Team of the Week-pack. Vi har ett 50-pack och ett ultimat-paket tror jag. Så att det ändå helt okej rewards måste jag säga för att bara spela 10 matcher. Jag önskar ju såklart att jag hade spelat på lördagen så vi hade kunnat dra en 20-0 liksom. Men likväl obesegrade den här weekendligen. Även om vi gick in och skittade 10 matcher. Och ni ska bara veta hur jävla illa det är med folk alltså, som verkligen gör allt för att inte ge mig vinster när de ska gå in och skitta. Alltså de trycker bara bort det direkt. Vi får i alla fall en Mason Mount även där i Team of the Week. Så får vi paketa från ett 50-pack, inte ens en board. Vilket är illa såklart. Och sen, ja, ingen av dem här är ju säljbara. Och vi har ju en del spelare i klubben. Vi behöver gå in och göra en hel del SBC, känner jag såhär, marquee matchups eller vad det nu fan är. För att vi har alldeles för mycket untradeable spelare. Så vi kanske ska göra det om vi startar en stream här nu. Och sen har vi ett ultimat paket också. Robertson 87. Alltså jag bara känner så här, alltså ja, den här rewardsen ja, var väl okej sådär. Man får in lite spelare sådär. Men jag har liksom inte samma intresse längre av att såhär sköta min klubb och så här som jag hade för något år sedan. Så jag bara spelar matcher liksom. Så får det gå lite som det går liksom. Som sagt, 17 duplicates fick vi här. Och det var ju inte jättekul. Men det var det som jag hade att bjuda på idag i alla fall för den här videon. Som sagt, kommer bli lite mindre videos förmodligen den här veckan. Men jag mår bättre väldigt snart. Men jag har haft en ganska tuff vecka liksom i alla fall. Men jag uppskattar när jag kikar på den här videon. Glöm inte att ge den en like och subscribe på min kanal. För mycket mer sånt här för framtiden. Ha det så bra. Ciao.